vill bara börja med att säga att det för mig är ett otroligt privilegium att få vara tillbaka här och tala här på Restenäs. So I just would like to start to say that it's a huge privilege for me to be back here at Restenäs and be a speaker for today. Det här stället innehåller otroligt många goda och fina minnen för mig. This place has a lot of good memories for me. Och väldigt roliga minnen också. And also a lot of fun memories. Jag vet inte... Jag får ju inte berätta alla roliga händelser för Tove har sagt till mig att liksom var lite försiktig med vad du berättar om historien. So Tove told me to be a bit careful when I talk about the fun stories that I have from this place. Men det är väldigt, väldigt roligt att vara tillbaka här och få tala till er. But it's very fun to be back here and to be able to speak to you. Ja, jag ska tala om någonting som ligger väldigt nära mitt hjärta. So I'm going to talk about something that is very close to my heart. Det kommer upp en bild snart här på skärmen. And there will be a picture on the screen very soon. Kommer den? Bra! Jättebra! Kanon! Kristen tro i offentligheten. So Christianity in the public square. Inom Svenska Evangeliska Alliansen, där jag jobbar som samordnare. In the Swedish Evangelical Alliance, where I work as coordinator. Så arbetar vi väldigt mycket med att försöka vara en resurs för församlingen i den offentliga sfären. We work a lot to be a resource for the churches in the public square. Vi drömmer om att se kristna både frimodigt och genomtänkt för att kunna presentera den kristna tron på debattsidor, i seminarier, i media. And we dream to see Christians be able to introduce Christianity in a good and thoughtful way in debates, in seminars and in media. Men på grund av att religion i allmänhet och kristendomen i synnerhet i vår kultur här i Sverige ses som någonting som inte har med sanningen, inte har med verkligheten att göra, så pushas kristen tro oftast till den privata sfären. And because religion and specifically Christianity is seen as something that we don't have to care about, or something that it's not valid in the public sphere and it's something more for the private sector or for the private people. Det är okej att du är kristen. Like, it's okay that you're a Christian. Men låt inte få påverkan på verkligheten. But don't let that affect the reality. Låt inte påverka det offentliga livet. Don't let that affect your public life. Det är väldigt mycket så som en dominerande tankesätt, en dominerande världsbild som finns i vår media Sverige idag. And that is a very common expression or a common thought that is thought or exercised in the public media today. Och vi hör ofta så här på sidan att från kristna som känner frustration när hans religion ska behandlas i media. And we also hear to people that they feel a lot of frustration when they talk about Christianity in media. Man upplever att det finns en blind fläck bland journalister när man ska ta upp frågor som rör teologi eller kristen tro eller kristen praktik. It's like a blind spot for journalists when they talk about Christianity or religion or other things. Oftast när religion ska behandlas så tar man upp någon skandal. And many times when they're going to talk about religion, they usually do it together with a scandal. Pastorn har rymt med korrektboxen. The pastor has run away with the offering. Jag säger inte att det var It's not related to tonight. Det var inte det jag tänkte på. That was not what I thought of. Det är så oftast religion behandlas i media när man ska rapportera. Well, that is usually how you handle religion in the media when you're going to report about something about religion. Och ofta saknas det en kompetens, en genomtänkt kompetens hos journalister som vanligtvis brukar vara jätteduktiga på politik, på sport, på konst och kultur. And there's kind of a lack of expertise among journalists that maybe have very good expertise when it comes to sports or politics or other things. Men man nästan skryter om att man saknar kompetens om religion. But it's almost that they brag about when they miss expertise about religion. Så frågan är som jag vill att vi ska ställa oss ikväll. Hur kan vi som kristna vara konstruktiva samhällsmedborgare? So my question is, how can we as Christians be constructive citizens in society? Hur kan vi presentera den kristna tron i offentligheten? How can we introduce Christianity to the public square? Och jag vill börja med att gå igenom en liten historisk
global överblick. So I just want to go through a historical global overview. Och sen försöka fokusera på den svenska kontexten. And then try to focus a bit more on the Swedish context. Is God dead? Är Gud död? Time Magazine, 8 april 1966. Time Magazine, the 8th of April 1966. Jag vet inte om det är många som känner igen den här omslaget. I don't know if many of you recognize this front page. Många av oss var inte ens födda då, men jag har säkert sett den i olika sammanhang. Many of us wasn't born yet, but maybe you've seen it in different contexts. Men det var nämligen så här att när Time Magazine hade upptäckt en växande trend bland teologer på den här tiden. When Time Magazine discovered a trend amongst theologians during this time, så såg man att de började exkludera Gud, det övernaturliga, från sitt arbete. And they started to exclude the supernatural from their work. Man började se att Gud inte längre var verksam och aktiv inom skapelsen, utan man såg honom som nästan en separat del av verkligheten. And they started to see that God, he wasn't living and active in society, but he was more like a separate part on the side. Det som senare tog mer och mer form i liberal teologi. And what then later developed to be liberal theology. Och den övernaturliga aspekten inom den kristna tron höll på att suddas ut. And the supernatural aspect of Christianity almost got wiped out. Och inom den sekulariserade västvärlden så tyckte man att vi behöver inte Gud längre. And in the secularized West, we kind of start seeing that we don't need God anymore. Och man tänkte att behovet av religion för att kunna förklara verkligheten skulle mer och mer minska ju modernare ett samhälle blev. And the need to explain Christianity in a för att beskriva verkligheten. To describe the reality. Så behövde man inte religionen längre. We didn't need religion anymore to describe reality. Vi behövde inte kristendomen längre för att beskriva verkligheten, för vi hade ju vetenskapen. Vi var moderna människor. We didn't need Christianity anymore to explain reality because we had science. Och ju modernare vi blev, and the more modern we became, desto mer skulle Gud falla glömska. The more God would fall into that we would forget about it. Här är ett citat från den artikeln i Time Magazine. This is a quote from that magazine or that article. Jag ska försöka ge en svensk sammanfattning så kan du läsa på engelska. And I will try to give you a Swedish summary and I will read in English. Ja, de kristna ateisterna har på väcker församlingarna till den brutala verkligheten att den grundläggande förutsättningen för tron, alltså Guds en existens som en personlig Gud som skapade världen och uppehåller den genom sin kärlek, håller nu på att attackeras. The Christian atheists are waking the churches to the brutal reality that the basic premises of faith, the existence of a personal God who created the world and sustains it with his love, is now subject to profound attack. De kristna ateisterna som refereras i den här artikeln, det är teologerna. And the Christian atheists that they refer to here are the theologians. Och den här artikeln, den genererade enorma reaktioner till Time Magazine. And this article created a lot of response or a lot of reactions towards Time Magazine. Man hade inte fått så många brev förut nästan. They had almost never got so many letters. Det här var långt före e-mail. And this was way before e-post. Samtidigt så refererade tidningsrubriken Is God dead? Är Gud död? And at the same time the front page says Is God dead? Det hänvisade till ett citat nästan 100 år tidigare. Was referred to a quote almost 100 years earlier. Jag vet inte om ni känner till filosofen Friedrich Nietzsche. I don't know if you know about the philosopher Friedrich Nietzsche. Hans berättelse om den galne mannen som sprang in på stadens torg. His story about a crazy man who ran into the public square in a city. Och ropade, Gud är död. And yelled, God is dead. Och säger, och alla människor i staden håller på att skratta ut honom. And the other people in the city is laughing at him. Och plötsligt så stannar han upp. And all of a sudden he just
stay still. Och spänner ögonen i dem och säger så här. And he looks at them and he says, vi har dödat Gud. we have killed God. Vi har sopat bort horisonten. We have wiped out the horizon. Vi har lossat den här planeten, den här verkligheten från dess filosofiska grund. And we have released this planet from its philosophical basis. Och nu vet vi inte längre vad som är rätt och fel. And we no longer know what is right and wrong. Han visste 100 år tidigare att om en kultur förlorar sin grund för vad som är sant. He knew 100 years earlier that our culture loses knowledge of what is true. En filosofisk grund. Or the philosophical basis. Så skulle det få enorma konsekvenser för allt. If we lost the philosophical basis, we will lose the reference for everything. Men samtidigt så menar han att han var alldeles för tidigt för konsekvenserna av detta. But at the same time, he was too early to receive the consequences. Men nu 1966 så menade man nu hade Nietzsches profetia slagit in. But now in 1966, they claimed that Nietzsche's prophecy had started to happen. Men vi spelar fram till 2009. But if we jump ahead to 2009. Yeah. Yes. Samtidigt så måste man ju också konstatera, har de inte sett vad som händer, de här journalisterna? But at the same time, you kind of need to ask yourself, hasn't the journalists seen what have happened? Alltså missionsarbete genom UMU till exempel. Like the missions work through YWAM, for example. Men vi säger, men 2009 så var det så att tidningen The Economists chefredaktör. So in 2009, the chief editor for a magazine, tidningen The Economist, som är en oerhört storkänd nyhetsmagasin. The magazine, The Economist. The Economist is a very famous newspaper. Så han som var chefredaktör där och hans medarbetare gav 2009 ut den här boken, God is back. So the chief editor and a colleague of his gave out this book, Gud är tillbaka. How the global revival of faith is changing the world. Hur den globala tron håller på att förvandla världen. Då var han med och slog hårt på uppfattningen att ju modernare vi blev, desto mindre religion behöver vi. And he was part of putting a hold to this belief of that the more modern we become, the less religion we need. Tvärtom hade det skett. But it had been the opposite. Ju mer vetenskapliga framsteg, that the more scientific advances that we made, ju mer modernare vi blev, the more modern we became, så försvann ju inte religionen. The religion didn't disappear. De belyste även hur sekulariseringens hemkontinent i Europa. And they even looked at the main secular center, Europe, att Gud hade återvänt här. That God had come back here. Han har i och för sig aldrig lämnat Europa. It's not that he ever left Europe. Men så säger de. But this is what they say. Över hela kontinenten så håller de band mellan kyrka och stat som håller på att lösas upp, öppnar upp den religiösa marknaden. Across the continent, the loosening of the ties between church and state is opening the religious market. I Frankrike är det mest snabbast växande tron, det mest amerikanska av alla, pingströrelsen. In France, the fastest growing creed and the most American of all, the Pentecostalism. Ungefär 2 miljoner britter har tagit den så kallade alfakursen. Some 2 million Britons have taken the so-called Alpha course. Som drivs av Holy Trinity Bronton. It's run by an angelical church, Holy Trinity Bronton. Yes, exactly. That's what I meant. Så nu börjar journalister upptäcka att religionen inte har lämnat Europa. So now journalists are starting to notice that God, he hasn't left Europe. Och även om vi har på att bli mer modernare, även om vi har på för Facebook, e-post, internet. And even though we are becoming more modern and we're starting to having Facebook and email and all these things. Så intresset, behovet, sökan efter Gud inte avstannat. Still, the interest for and the seeking have not stopped. Och Sverige då? And how about Sweden?
Så här står det i tidningen Fokus i år, den 6 februari. So this is what it says in the newspaper Focus in February this year. Då handlar det om belyst Guds återkomst i sekulära Sverige. And then they had put focus on God's return in the secular Sweden. Och den här journalisten tyckte att religionens återkomst återspeglas tydligast. And this journalist thought that the place where you can see most of this comeback of God or of religion så många unga börjar bli kristna. Is that so many young people are starting to become Christians. I reportaget gör man bland annat ett nedslag i en församling i Stockholm som heter Hillsong Church. And they take one example from a church in Stockholm called Hillsong. Så bland annat så skriver man så här. And they write like this. Attityderna i samhället och inom de religiösa grupperna är inne i en förändringsvåg. The attitudes in society and within the religious groups is in the middle of a transforming wave. Och den största utmaningen verkar ligga i hur vi ska leva med religionen i ett samhälle som kanske inte var så sekulärt som vi trodde från början. And the greatest challenge seems to be in how we are supposed to live with religion in a society that maybe is not as secular as we thought from the beginning. Så att det verkar slå hål på alla de här uppfattningarna om att Sverige skulle vara sekulärt. And it seems to break down these thoughts so that Sweden would be a secular country. Och de menar också att det postmoderna samhället. And they're also talking about that the postmodern society. Att det skapar ett utrymme för ungdomar att kunna bekräfta och försäkra sin identitet genom tron. And it gives young people a space to confirm and to identify their identity, who they are through faith. Ja. Och det här citatet som de skriver här. And this quote that they write right here. Den största utmaningen verkar ligga i hur vi ska leva med religion i ett samhälle som kanske inte var så sekulärt. And the greatest challenge seems to be in how we should live with religion in a society that maybe is not as secular as we thought from the beginning. Och här tror jag att journalisten är inne på ett väldigt viktigt perspektiv som vi som kristna kan vara konstruktiva deltagare i. And here the journalist is having a very interesting thought or perspective where we as Christians should be a part of. Tänk bara på de senaste, alltså den exploderande pluralismen som vårt västerländska samhälle går igenom just nu. Pluralism. If you just look at exploding pluralism. So then the exploding pluralism that is som påverkar Sverige. That is affecting Sweden right now. Med resor, internet, invandring, media. With traveling and immigrants and media. Och då är den här frågan hur vi ska leva med religion i ett samhälle som kanske inte var så sekulärt otroligt viktigt. Then this question of how we're going to live with religion in a society that we didn't think was as secular as we thought. En av de största utmaningarna idag är hur vi lever med varandras olikheter. And one of our greatest challenges today is how do we live with our differences? Speciellt olikheter som är religiösa och ideologiska. Especially differences that has to do with religion or